Vi mot tre på lite större plan. 11 gånger 20. Det blir närkanter och passningsspel. Snabbt passningsspel. Oj, jag slog in. Närkanter. Det blir klart. Det är val. Drömmer vi inte riktigt så hårt. Varför ska vi lite smälla? Närkamp, närkamp. Åh, oh, det var en zon. No. Nej. Kung, kung på planen. Jag blir kung, kung.